Hallands län, det är dags att jaga lite burgare igen. Vart är egentligen Sveriges bästa hamburgare? Vi har letat nu väldigt mycket. Vart är många olika län. Idag befinner vi oss som sagt i Hallands län. Vi ska hem till lite konungar, kings, queens, vad fan vet jag. Kolla vad de går för, bakom grillen, framför grillen, vid sidan av grillen. Exakt så här sa jag förra episoden, så det kuttar det här. Som ni ser är vädret så jävla sjukt. Det är 21 grader och det är för fan typ 17 april, 19 april. Jag vet inte vad det är för datum, det är april i alla fall. Det ska inte vara så här varmt i den här månaden. Det blåser lite, men vem fan bryr sig om det? Vi ser kockisar. Burgartischen är på. Jag är så jävla taggad på burgare. Jag ska hoppa på en diet snart. Imorgon, om 2 dagar hoppar jag på en diet i 50 dagar. Så det blir ingen hamburgare på mig. Så jag måste ju passa på här nu in i det sista och käka lite hamburgare. Så jag är jävligt taggad på det. Hoppas ni också är det. Så glöm inte att tumma upp den här videon. Prenumerera på kanalen om ni är nya. Så fucking kör vi igång. Let's go! Det är för varmt. Det är alldeles för varmt för det här idag. Det är helt... Kom. Vi är hos Pontus här nu. I Halmstad är det sätt vi är. Och det ryktes som att det ska vara jävligt goda burgare som sagt. Och jag är jävligt taggad. Nyklippt gräsmatta. Fan vad fint. Det här får ju liksom ett bra första intryck känner jag. Ja, det här man går in. Jag såg ingen dörr på framsidan så jag tänkte bara vad fan. Åh jävlar vilket gäng. What the fuck? Åh jävlar. Vilket jävla gäng. Vad är det här? Ja men vad fan, ska vi gå varvet runt eller vad? Tjena Samuel. Tja. Tjena Otto. Tjena. Shabba. Tjena. Det är du som är burgare. Det vet jag. Tjena. Nu bara fråga. Ska du ha börjat till alla här? Efter jag. Okej. Jag tänkte det. Det blir jävla massa kossas. Det som skrämmer mig lite här nu det är att jag fick inte se några bilder eller videos på vad du har gjort. Nej, men det är lugnt alltså. Anonymous. Ja, du är riktigt anonymous. Men jag tänker så här, alltså, om du någon gång skapat ett riktigt mästerverk som bara fan vad nice det blev, då lägger man fan upp en bild på det. Nej, eller man tar för ett kort. Alltså, jag är inte sån alltså. Du är inte sån? Nej. Jag har tuff det första. Jag har tuff det. Du tar bara ett kort på en tom tallrik. Ja. Det här var gott, men ingen får se. Okej. Okej, grabbarna, är han bra på det här? Ja. Han är kingen, Är man kingen, då är man fan duktig alltså. Gammal god Weber. En gammal god Weber. Snyggt, det snyggt. Det är så vi rullar. Jag ser att du har blandat lite gasol, eller gasol, vad fan säger jag? Lite... Briketter och kol. Ja, exakt. Briketter och kol. Snyggt. Så det här är ändå grejer alltså. Jajamän. Vänta, ska du smasha? Självklart. Åh jävlar, tack och lov, vad kul. Men den här har ju varit med om ett och annat. Ja, det är du ser... shoutout till Viggo Paulsson alltså. Aha. Min bror som lånade ut den. Aha, det är så pass. Ja. Jag säger good luck här fan, det ska bli jävligt intressant. Ja, mitt namn Pontus, kom från Getinge utanför Halmstad. Vissa kastar kulan, jag smashar burgare. Idag ska jag visa vad jag går för bakom grillen. Vissa somlat. Vissa kan göra ordentliga burgare. Och inte bara normala, sletna burgare. Kör vi boys. Boys and girls. Det gäller att få igång den ordentligt. För att det ska hända någonting. Förberett lite godisaker. Lite bacon, lite avokado. Lite picklad rödlök och... en hemmagjord sås som är dunda. Den kommer han gilla. Så det enda som vi ska göra nu är att rulla köttet som vi ska smasha sen på grillen. Och så är det viktigt att tvätta över händerna. Alltid. Så silvertvål för då blir händerna ordentligt rena. Inget som kan missas. Salt, peppar och något jag inte kan uttala men det är lite hetta. Så det är det som ska vara en hamburgare. Det ska vara lite hetta. Ja, få lite smak på köttet. Så det är inte en vanlig hamburgare som alla andra. Snåla inte med saltet. Det är fan guldgruvan alltså. Så får vi inte glömma denna. Inte mycket dock för den är extremt stark. Sådär någonting. Och nu ska vi bara knåda ihop allting. Tanken med såsen är ju att det jag har på början är inte så, det är inte så mycket hetta liksom. Men när jag har en hamburgare vill jag ha lite hetta. Sådär någonting. Nu har vi knådat ihop allting så då tar man... ganska ordentligt, ungefär 100-110 gram. Lite känsla, det är inte så noga, men bara så det inte blir för stora för det är svårt att smasha. Ja, nej, men det känns som att vi har kommit till ett jäkligt trevligt ställe. Sköna grabbar här, du vet, han kör gjutjärnsplatta. Han la på den här stora jävla plattan på sin Weber-grill och det är kol idag. Väldigt kul att se, jag föredrar ju kol framför gasol. Det rimmar ju nästan där. Så nej, sen såg jag faktiskt briochebröd, garanten, mina favorites. Leda fram där också, så en bra känsla nu. Gör en egen dressing och smasha bra grejer, då kan det här bli jäkligt grymt. Ja, en skön känsla. Och som sagt, jag har sagt det 10 gånger, men solen skiner, det är en fin dag. Man mår bra.
Mår bra då. Här ska bli jävligt intressant. Grillen är varm och god och nu hämtar vi köttet och osten så är det dags att smasha. Viktigt att tvätta händerna så man håller sig ren. Inga basilusker. Har lite bakplåtspapper så att köttet inte ska fastna. Och även lite rapsolja som vi lägger på början så det inte fastnar. Stora goda burgare kan förbereda. Öppna osten. Bra jävla stekyta. Jag ska inte vara egentligen och glo, men jag bara... När det är smashat och jag är här och kollar. Alltså. Ja. Det här är inga 80 grams puckar, det ser jag ju direkt. Nej, jag sa 110-120, men det är nog lite större. Åh, fy fan! Vad fan försöker få mig gärna kaloribomber eller vad är grejen? Vi ska ha deffa imorgon eller? Ja, jag börjar deffa imorgon. Ja men ja, det, ja, nej, jag får skjuta upp den då nu. Jag ska käka börja imorgon igen. Jävlar! Nej men alltså du, det här kommer ju landa på... Det här blir ju typ 300 gram någonting. Tillsammans? Ja. Båda tillsammans ja. Men du ska bara en. Jaha! Det ska få en också. Ja ja! Jag tror du ska köra dubbelpuck. Nej nej. Nej okej. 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 Ja, jag ber om ursäkt. Inte ja men jag håller käften. Inte samma stora. Vänta, vi bara in osten så den smälter. Hoppas bara att den hinner smälta innan det blir förbränt undertill. Men det ska nog inte vara någon fara. Börjar komma nu. Vi lyfter på dem hela tiden för att se till så de inte bränner fast eller någonting. Sådär. Då har vi en. Den låter vi ligga 10 sekunder till. Sådär. Nu går vi in och bygger nästan. Vi glömde baconet. Bacon är jävligt lätt att det bränner först. Löken börjar komma. Vet man att man grillar hamburgare. Går det varmt, det är gott. Nu kan vi gå in och bygga. Vi glömde för fan en till sak. Bröden måste vi... Doppa på grillen först. Lägg på i fettet. Nudda för annars kommer det bränna snabbt som fan. Sådär. Står en tallrik. Och så börjar vi med brödet. Perfekt stekyta. Tycker jag i alla fall. Sen lite hemmagjord sås. Det är lite sriracha i. Lite hetta men inte alls mycket. Så vi smetar ut över hela brödet. Så här kör vi lite avokado. Så har vi lite salt. Inte alls mycket, bara sådär. Sen är det dags för baconet. Så tar vi 2 baconskivor. Så jag har delat dem på mitten också. För att ja, så blir det ett lager med bacon liksom. Så tar vi början. Lägger på den. Stor och fin. Det ska vara lite picklad rödlök. Egenjord. Enkelt, ättika, socker, vatten, koka upp och så i med rödlöken. Så tar vi lite sås på locket och där har ni min börjare. Så där sen, kommer den. Där kommer den. Vad inglidandes. Ja men okej, vad heter den här? Om den här får ett namn, vad heter den? Ja, Praxis Special. Jaha okej, ja det var... Häftigt namn då. Ja. Men jag såg att du grillade den här sidan också. Jajamän. Det är första gången jag ser det. Vad du tänker, vill du ha en rostmacka alltså, liksom? Ja, men jag tycker det är gött när det är lite krips. Ja, ja, men det är nice, det är nice. Okej, och du har ingen aning om vad det är för gram på det här köttet? Nej, det är inte alltså. Okej, men då vill jag veta, vad är på den här hamburgaren? Först har du då brorsbröd. Yes. Sen har du lite hemmagjord sås med då. Och vad är det för hemmagjord sås? Nej, alltså det är lite allt möjligt. Smakar gott i alla fall. Det är hemligt liksom? Ja, jag får inte veta? Nej. Nej? Egentligen inte. Och sen lite avokado. Okej. Okay. Inga alltså, skivor utan mosad avokado så att det blir över hela. Så att man får i varje tugga liksom. Och sen då baconskivorna. Just det. 2 stycken halver då. Så att man får i varje också så det inte blir för mycket. Och sen... Högrev? Jajamän. Snyggt. Självklart. Och så 2 osta och så lite picklad rödlök. Och sen har du... Mer dressing. Mer dressing också. Okej, alltså jag kör alltså. Jag är fan hungrig och börjar det gott, så nu kör vi. Saltade du köttet? Nej. Det gjorde jag inne. Aha. Inte
Okej. Okay. Peppar och så då? Ja, peppar också. Eller pepparmix. Pepparmix, vad är det för något? Eller vad? Alltså det är olika peppar. Okej. Okay. Ja. Och sen även lite stark sås i köttet. Stark sås? Alltså, jag vet inte vad den heter, men... Så här ska du sluta med att äta en hamburgare. Gör inte det, då har du inte ätit en hamburgare. Den var trevlig, du. Den var jävligt trevlig. Ja, tack. Men jag käkar upp den här hela. Ja, så lägger jag lite review sen. Aj, men den var jävligt god. Alltså den var inte, alltså den var... Varför glömde jag bort ordet? Den var inte torr, vad heter det då? Nej, saftig. Saftig. Saftig burgare, och det gillar vi. Jo, men Samuel tryckte sig i början. Det så, han verkar gilla den alltså. Den slank ner ganska snabbt för att vara så stor alltså. Köttet eller pucken var, den var lite för stor, men han verkar gilla den då. Jag tror det går hem alltså. Ja, men du har käkat konungens burgare här då. Det var både bra och dåligt. Jag ska vara helt ärlig. Jag ska inte roasta för mycket och jag ska inte hylla för mycket, men köttet var alldeles för stort. Det kan vi börja med att säga. Jag tror vi kan hålla över, alltså vi kan komma överens om det. Det var lite för stort. Det var lite som en pannkaka hängde utanför brödet. Brödet var lite för klämt och man käkar någonstans med ögat också, känner jag. Själva innehållet var det skitnice, men den såg inte så nice ut. Brödet bara flög runt och var väldigt klibbigt och kladdigt, och jag vet det ska vara grisigt att käka en burgare, men det var... Jag vet inte, jag hade liksom, han hade nästan kunnat kuttat den här köttbiten på mitten, alltså den här pucken, och gjort två stycken patties av istället. Jag tror det hade blivit mycket bättre. Men den var absolut inte äcklig. Den var en bra burgare, men som man kan göra väldigt mycket bättre. Men ja, det är väl det. Trevligt ändå. Jag har varit med om värre. Du, din burgare var... Den satte fint i kaggen, kan jag säga. Okay. Jag var nöjd ändå. Jag var nöjd. Hur var du nöjd? Ja, ganska. Det var lite stor puck. Lite mycket kött. Okej, okay, men berätta, vad hade du gjort, vad hade du velat ändra liksom? Ja, lite mindre puck och så fått den lite fluffigare, lite högre liksom. Ja, för mig ska vara, det jag kände var liksom att köttet stack utanför brödet. Och det är ju aldrig trevligt liksom, att första tuggan blir bara kött. Och sen brödet, någonstans äter man med ögat också. Man vill ju att brödet ska vara liksom lite fluffigt, en studsmatta liksom. Det var lite platt och sådär. Sen att det var grisigt och gojsigt, det är bara nice liksom. Det är kul, det är kul. Men det är väl typ de två grejerna. Annars var det jävligt trevlig. Mycket roliga grejer på, och jag gillar det liksom. Man får inte veta någonting om den dressingen eller? Nej, det är inte så speciellt. Nej. Tänk så är det bara någon färdig grej. Ja, nej det är faktiskt inte. Det är det inte. Men du, tack som fan tack för att jag fick komma hit. Och jävligt trevlig hänga. Vi måste bara... Tack till alla de här också. Det höjde stämningen som fan. Studenten, sa du? Jajamän. Jag kanske kommer hit och viftar med en flagga eller två. Jag hoppas det. Ja, då jävlar blir det skumpa. Nej, så där kan jag inte kräva med det. Vi tar med det. Ja, vi tar med det. Jag är här då. Ja, men du, tack som fan. Du har Okej, okay, jag kommer på studenten. Den 10 juni, då står vi här och då jävlar. Ja, du har lovat. Nej, men Halmstad är så jävla... Eller är det Halmstad? Typ Halmstad. Lite utanför. Det är så jävla nice här. Det är här solen alltid skiner. Här borde alla vara. Som tack för besöket. Oj. Så kommer du få ett flak Nocco. Du gillar... Eller, gillar du Nocco? Ja. Du gör det. Gillar du mango? Självklart. Ja. Det är fan bästa. Den har legat i en varm bil nu i några timmar. Tack så jättemycket. Men det är tur att det finns kylar och frysar. Sen, jag vet inte, gillar du proteinbars? Det går alltid. Okay, har du testat den här nya? Nej. Den här är jävligt trevlig. Från Barbells. Så, from me to you. Konung, tack som fan. Tack för besöket. Eller, massa jobb där. Tack för att jag fick... Han ska ju tacka för besöket. Ja, tack för besöket. Ja, men tack för att vi kom hit. All right. Nu är det lite kul faktiskt. För jag har skrivit med en grabb på Insta-DM här i typ en veckas tid ungefär. Han har sagt att Sampe, du måste komma hem till mig. Min flickvän är helt galen på jag började. Hon är jättegrym. Men... hon får inte veta att du kommer, så det här ska bli en surprise att du kommer knacka på och sen ska hon göra hamburgare. Så jag skriver lite med den grabben på Instagram DM här nu några dagar och vi har kommit överens om en tid, om en dag, vilket är nu jag ska knacka på. Och han har ju sagt till henne att ja, men du ska göra hamburgare på söndag och sen har inte han sagt så mycket mer än det. Och han har bara sagt en tid också, så förhoppningsvis så vet inte hon att vi kommer nu, utan det blir surprise. Så hon ska bara göra burgare nu från ingenstans till mig. Jag är jävligt taggad på det här. Det låter spännande. Och han har hypat upp henne ganska mycket nu. Så jag förväntar mig att det här är bra. Då drar vi. Let's go. Jag la upp en Insta-story typ igår. Sa någonting om det. Yeah. Vad sa hon då? Hon bara, alltså Sampe är ju Malmö. Du menade Malmö-story. Ja. Ja. Och Sampe är ju Malmö. Alltså är det så att Sampe ska komma sådär, då får du säga det nu. Det är skittaskigt och sådär. Nej. Så jag försökt hålla liksom, hålla fyset och sådär. Åh oh, shit. Tänk så är det inte hon som öppnar. Det här är så jävla random. Jag måste bara säga.
What the fuck håller jag på med? Det är börjarjakt. Det är börjarjakt. Det är kul att överraska folk, men nu verkar ju hon veta det här. Hejsan! Nej men gud. Vad fan, är det sant? Ja, men... Åh jävlar vad jag vill hooka den då alltså. Ja, men du ska göra börjare. Jag ska laga börjare till dig. Alltså fy fan, jag misstänkte detta. Jag vet inte, han har hållit på typ så här, han bara... Du måste pickla rödlök till på söndag. Och jag bara, vad fan menar du och sånt? Så jag började typ misstänka alltså, att det var något sånt här. Ja, men jag tyckte ändå det var för sjukt för att kunna... Ja, alltså, det var så. Det skulle vara det. Alltså fy fan, vilken press detta blir nu. Är det så? Ja, men jag har aldrig lagat, alltså han började hela mitt liv. Va? Vad har du sagt? Har du sagt att jag har gjort det? Alltså vänta lite nu, vänta lite nu. Jag har sagt att hon är världsbästa. Vänta lite nu, han har ju alltså hypat dig upp till skyarna liksom. Men alltså jag lagar en del mat, men jag har aldrig gjort börjare. Men alltså det kan väl inte gå så illa, hoppas jag inte. Jag satt live på Twitch en vanlig kväll. Vad kan det vara? Var det 3 dagar sedan? Ja, yeah. 3 dagar sedan, klockan var väldigt sent också. Det var någonting på natten, 02 tiden kanske, vad vet jag. Och så skrev herren här att... kom till min flickvän ska ut och börja. Jag bara okej. Okay. Så och så var det väl typ där och jag bara ja för fan, det blir skitkul. Jag tänkte liksom jag bara jag kommer nog inte göra det. Men sen jag var med skit med på Instagram så skrev vi lite på Instagram och så hamnade vi här helt enkelt. Och vad skrev du? Att jag är bra på att laga börjare? Jag sålde in Anna att hon var duktig på att laga hamburgare, vilket hon aldrig har gjort förut. Nice. Hon är duktig på att laga mat tycker jag, så jag tyckte och hon gillar Sampe och har följt han länge. Så jag tyckte att det var extra roligt att Sampo alltså, skulle komma skit, och hon skulle göra hamburgare. Men vänta, så det här blir den första början du någonsin gör. Alltså, Och den är till dig, så det känns ju jättebra, verkligen. Och det filmas också, tjoho! Ja, perfekt, jag sa ju verkligen till dig. Jag bara, alltså, varför känns det som att typ Sampo ska komma hem till mig och äta hamburgare? Alltså, så jävla sjukt. Ja, nej, men nu är vi här. Men det kändes för sjukt för att vara sant, men nu står vi här. Nu står vi här. Nej, men det här blir skitkul, det här blir jävligt bra. Mm. Så jag gömmer mig och så jag dyker upp när käket är redo. Jag är svintaggad, ska jag veta. Okej. Okay. Jag heter Anna och jag är 20 år och jag har aldrig lagat en börjare innan. Men jag har kollat väldigt mycket på Sampes YouTube-kanal så att jag hoppas att jag kan leva upp till hans förväntningar idag. Även om jag inte visste att Sampe skulle komma idag så har jag ändå hört lite hur man gör en bra börjare trots att jag aldrig lagat den själv. Så att jag har preppat lite här, lite kött, det är högrevskött för att det vet jag att det är bra på börjare. 90 gram också, jag har rullat dem i puckar redan. Vi har lite extra ifall någon mer vill ha. Och detta köttet är faktiskt från Garage. Så det har vi fått därifrån, jättetacksamma för det. Och vi har även fått brödet som ligger här. Briochebrödet. Och även osten som kommer vara på i början. Mer än det så har jag förberett lite karamelliserad gullök. Jag ska hetta på den och värma upp den lite igen. Och så har vi lite picklad rödlök. Och sen så har jag gjort en hemmaslagen mayo med jalapeno. Jag vet att jag har hört typ att Sampe, jag vet inte hur förtjust han är i stark mat. Men den är inte så stark så jag tänker att det klarar han nog av. Den ska ju bara gå på väldigt låg värme så att den inte blir överkött. Så att vi börjar sätta på den på låg värme här så får den gotta till sig. Där har vi den picklade rödlöken också. Och här har vi min hemmagjorda jalapeno-majonnäs. Hoppsan. Ingen olivolja heller, det har jag hört att man får inte ha för Sampe. Det smakar grönsaker eller vad han säger. Jag har också mätt puckarna här så att de är 90 gram. Sen ska vi ju smasha dem också. Så då tar jag lite sånt här papper. Har jag sett att man gör, jag har aldrig gjort det men vi får hoppas att det fungerar. Och så använder jag mig av ett stekjärn för att pressa dem. Nej men nu vet jag att hon håller på där inne. Hon har börjat fixa och trixa lite där och jag vet inte riktigt hur det här kommer att gå med, så vi är helt ärlig. Alltså så här, jag såg någon så här bröd i någon påse. Jag vet inte om hon har varit på någon speciell ställe och köpt dem. Grejen är så här, det känns lite för sjukt att ens första burgare, alltså hon har aldrig gjort en burgare innan. Kan det bli bra? Det är lite så jag känner. Det är så mycket what the fuck grejer i mitt huvud. Men samtidigt ska det bli väldigt intressant. Det ska bli kul att alltså, testa på. Hon ska tydligen vara duktig på att laga mat och jag tror på henne. Så jag vet faktiskt inte vad jag ska tro eller tycka eller tänka just nu. Men vi inväntar bara käket, all right? Vi ses så. Ska vi gå ut med detta? Tror jag har fått med mig allt. Ja, nu kommer det kritiska momentet. Jag börjar köra lite rapsolja här. Och sen så försöker vi få in det på... bröden så de får lite fin färg. Okej, då är det dags att smasha hamburgarna som jag aldrig har gjort. Men vi får se hur det går. Ta lite salt på här uppe redan. Ja.
nästan smälta lite tid. Kör vi på osten också. Jag vill inte låta dem gå för länge så de blir torra heller. Jag tror jag plockar av dem nu. Ska vi se. Sådär. Har vi jalapeno-majonäsen här? Ska vi se. Jag tänker att jag lägger på både locket och botten liksom. Så man vill ju ha mycket sås. Hopp. Kan vara svårt att komma ut. Det är små jalapeno-bitar. Vi kan ta av den här ändå. Man vill ändå ha mycket men inte så att det blir liksom alldeles för kladdigt och blött liksom. Och sen så tror jag kör på karamelliserade löken. Den är karamelliserad i öl dessutom, det glömde jag säga innan. Sen kör vi på början. Och så tar vi den picklade rödlöken längst upp. Så det är mycket lök i början men jag tänker att den ena löken, typ den picklade rödlöken, den är syrlig och den andra karamelliserade löken är mer söt. Och så lite smak av öl då, eftersom det har kommit med. Och så lägger vi på locket. Ska vi se, ja, det var inte jättesnyggt att det kom upp där i och för sig, men det får vara. Ska vi se, kommer min nybörjare. Alltså där, grejen är så här. Jag stod och spelade pingis där, när du stod där och gjorde din grej. Alltså, jag ser brödet. Nej, men alltså, det här kan omöjligt vara första gången. Nej, men det är första gången. Men brödet är från garage istället som jag snackade om där. Som jag hörde det. Garage? Ja, ni får åka dit och smaka deras burgare. Den är helt galen. Det är helt sjukt. Varför ser den här så perfekt ut? Ja, vi får hoppas att den är god nu också när du säger så. Okej, men vi skär upp där då. Ja. Jag vill inte förstöra den här. Det är det som är grejen. Nej, men det gör det nog inte. Nej, men jag vet hur den har sett ut nu. Och så... Tar du med liksom utseende i bedömningen också? Alltså här vill jag ju nästan säga att jag gör det alltså. Ja men man ser att det här kommer inte vara dåligt. Grejen är, är du seriös med att det här första gången du började? Det är det. Har du fått, nej du har inte fått hjälp, jag såg att det är du som har gjort det. Nej, typ mamma hjälpte att hacka lite lök. Men det är, ja, men det är... inte mer än så liksom. Så att smaken och sånt har jag ju gjort. Sjukt, okej men berätta då. Vad är det? Så vi har högrevsfärs. 2 stycken puckar, 90 gram. Det är från garage då. Även osten och brödet är från garage och det är briochebröd som jag vet att du gillar. Ja. Sen så har vi lite picklad rödlök, en mayo som jag har gjort själv med lite jalapenos. Och sen så har vi lite karamelliserad lök som är kokt och stekt med öl i botten. Så det är det som finns på. Det här är sjukt alltså, what the fuck? Jag tar en tugga innan den blir kall. Jag vill låta kameramannen där bakom också ta... Du får liksom nästan ta andra halvan. Jobbigt om det är roast. Så måste jag bara det är ingen roast. Det går inte att roasta. Är det sant? Det går inte att roasta. Ja, det är helt omöjligt. Har du några liksom, tips på vad jag kan göra bättre då? Nej, om vi säger så. Det är du som får lära mig. Skojar du med det? Nej, alltså, jag skämtar inte. Alltså. Är det sant? Ja, den här var väldigt bra. Jag måste nästan knäppa en burk på det. Om jag kan få tag i den. Ja, det är svårt med när man har... Den här karamelliserade löken, den var riktigt nice. Är det sant? Riktigt nice. Den, ja, det är sant. Det är sant. Fan vad jag gillar att du kör 90 grams puckar. Alltså det är... Men det är bara för jag har kollat på dina videos som jag visste att man skulle ha det. Ja, det är så. Det är så. Ja, men kul. Och dubbelpuck, det är nice. Det är ingen dubbelost va? Det är bara alltså, det är en ost per puck. En ost per puck. Ja, men det är bra. Det är bra. Det blir för mycket annars. Den här börjar ni galen. Du smashar också va? Ja, jag försökte mig på det. Alltså, jag vet inte hur bra det gick, men... Första gången du gör hamburgare så smashar du. Men det är bara för jag har kollat på dina videos och det är alla gör så att jag inte göra det. Något annat. Alla gör inte det. Det är det som är det tråkiga, men det är ju... Men du gillar det bäst liksom. Ja ja, men det är alltså så här, det är det bästa. Mm. Och de som säger annat de ljuger. En smashad burgare är så mycket bättre än om du gör kramar i egen tjock puck och lägger på liksom. Tycker också det blir fräschare och mer aptitligt om man har men man vill ha tunnare. Ja, exakt tunnare. Det är ju det som är nice. Alltså jag kan inte säga något negativt om det. Det är ju... Nej, alltså jag är helt ärlig. Sampa har smakat på min burgare nu. Han sa att han tyckte att den var bra, men man vet ju fan aldrig med honom. Jag har sett lite så här i tidigare videos att han sitter och säger att det var jättegott sånt. Sen går han iväg
Och så säger han till kameran att det inte alls var så bra som att han hade lite kritik ändå. Så att jag hoppas att det är sant det han säger. Det är så mycket frågetecken i mitt huvud just. What the fuck? Nej, lyssna nu. Lyssna nu. Det här är typ 5:e eller 6:e episoden. Jag gör den här serien. Jag har varit hemma hos många nu. Det finns en kille som har varit extremt, extremt grym. Och det är han SM-vinnaren, om ni har kollat på det avsnittet. Han har vunnit SM i hamburgare, bästa hamburgare. Och det känns väldigt svårslaget. Det här var jättebra. Det här var väldigt, det här är liksom, det är på den nivån. Och det låter sjukt. Om inte han, okej, hon kanske är typ under honom. Hon är liksom näst bäst hittills av alla jag varit hemma hos. Det är helt sjukt. Jag tror inte ens jag kan en sån här hamburgare. Jag vet inte hur hon gör den så jävla bra. Det här var mycket bättre än jag förväntade mig. Alltså mycket, mycket bättre om vi ska vara helt ärliga och seriösa. Allt var bra. Köttet, burgaren, allt var saftigt, gott, mycket smaker. Karamelliserade löken var helt sjuk. Alltså osten, det var... Man snackar alltid om att IK-osten ska vara bästa. Men den här IK-osten är ju inte den bästa om vi ska vara ärliga med varandra. Det finns ju andra osten som är bättre. Och den här osten var bättre än IK-osten. Det är smashat, det är nice. Jag vet inte vad jag ska klaga på. Det här var bra. Det här var jättebra. Jävligt bra burgare. Ja, det är kul det här då. Jag säger inte bara det här. Du kommer att höra sen när jag sitter där. Jag sätter ut och snackar lite och så. Nej, också. Jag hoppas det. Men okej, blev du nöjd med alltså resultatet? Eller vad tänkte men, du? Men alltså jag har ju typ aldrig ens smakat en burgare som jag har gjort själv. Så att, men med tanke på din reaktion så antar jag att den ändå var helt okej. Liksom. Ja, nej, men jag har faktiskt bestämt mig att jag sen tiden har jag blivit ganska hård och liksom, när det gäller bedömning. Mm. Jag säger lite vad jag tycker och tänker, men tycker det äckligt, då kommer jag säga att nej, men det här var inte så nice. Men det här var nice. Mm. Så du, fan vad skönt. Det var... En lättnad. Jag vet inte hur... Kommer någon toppa det här i det här avsnittet? Det vet inte jag. Alltså du är en andra värld oss. Vi ska dit två till imorgon. Mm. Så det blir väldigt intressant. Men jag tackar och bockar som fan. Ja, men jag tackar också. Vilken trevlig överraskning. Det blev skitbra. Det kunde gått dåligt. Ja. Men det blir bara bra. Det är bara bra här. Ja. Men jag har alltid med mig någonting. Som tack liksom. Så... Jag vet inte, nu bjöd du med på Nocco, men du får ett flak av. Och sen nya barsen också, de är jättenice. Oj, så, vad är detta? Jag har börjat träna, det kan inte syns, men jag tränar faktiskt. Du gör det? Vad kul. Tack som fan. Tack själv. Tack, tjena, nu rullar jag vidare. Efter ett trevligt besök och en rolig surprise så var det dags att åka vidare mot västkusten hela vägen till Varberg för att hälsa på Filip som ska vara jäkligt grym på burgare och han ska även vara lite en typ av karaktär vid grillen så det här ska bli jäkligt spännande. Så ja, fan vad gett, äntligen är han här. En timme senare så jävla ser du det samt. Tjena, är det en timme verkligen? En timme alltså. Tjena man. Trevligt. Tjena. Fan, det jävla. Är det större verkligheten. Du tycker det va? Jag har lallat lite. Ja. Men det kanske är nice ändå, vad kul att höra. Ja. Det funkar liksom. Ja men min är lite mindre. Men... Oh, ja men du, ja. Det är ju biceps där. Ja det kommer ändå. Det är oh, jävlar. Nice. Vart är vi nu någonstans? Jag måste bara fråga det. Jag vet knappt. Vi är ju vid västkusten då, Hallands län, Varberg. Riktigt fin sommarstad, jag tänkte... Det är sommar så varför inte grilla lite fina burgare? Ja, och det här är ju frukost för er som inte riktigt förstår det. Klockan är ju 10 någonting på morgonen. Så därför jag har brillorna på mig som en ryss i håret. Och jag glömde ju min hatt hemma, ja, tyvärr. Men det ska väl gå bra då? Ja, det ska gå bra ändå. Jag känner att det luktar både grill, typ kol och gasol. Jag fattar inte riktigt. Ja, vi kör en specialare då. Ja, det är en specialare då? Ja, en specialare. Ja, men vi går och kollar då. Ja, jag tänkte så här, jag var tvungen att ha med Weber-grillen. Ja. Så vi har en liten avdaskad Weber här. Jaha ja. Han har några år på nacken. Ja. Nej, inte men... använt på ett tag tyvärr. Nej. Och så tänkte jag att det ska bli smash burgers. Oh! Mm. Snyggt! Då har vi den. Och sen så tänkte jag om skiten fallerar, om den här liksom inte riktigt går hem. Då har vi den här Barbecue of Sweden, och jävla rösta skit. Men... Ja, det där känner jag faktiskt inte igen. Det ska nog fungera ändå. Ja, men verkligen. Ja, men det här blir nog bra. Jag känner... Han är använd liksom. Ja, han är använd. Ja. Men det ska de ju vara. Det ska de vara. Ja, men då så. Jag säger väl bara kör hårt. Fan vad nice med lite burgare som frukost. Det har ju hänt mycket på sistone också. Men varför inte här? Precis. Så jag lämnar dig i fred. Ja. Så dyker jag fram när det goda kommer fram. Så gött. Ja, kör hårt. Kör. Tjena, mitt namn är Filip. Även känd som Hellman. Jag är 20 år och bor i Varberg. På fritiden brukar jag såklart bänka lite, sen grilla lite burgare. Tänkte, det är vad vi ska göra idag, grilla burgare. Nu kör vi. Så där, nu är vi inne i köket och jag tänkte gå igenom vad jag har handlat och förberett. Så vi börjar med det viktigaste, köttet. Det är såklart väggofärs då. Nej, skämt på sido. Det är högrev, det är det man ska ha för bra kvalitet. Och vi tänkte såklart smasha burgarna.
Så jag har vägt upp dessa puckarna och de ska väga 85 gram ungefär. Osten. Man kan ju köra på den här Ica cheddarost som Sampe gillar och alla andra kör. Det är ju ganska tråkigt. Så jag gick till en lokal handlare och köpte lite finare ost. Så det kommer nog bli riktigt nice. Vad har vi mer till? Bacon. Såklart för den här lilla extra krispigheten. Vi har lite speciella grejer faktiskt. Senap. Dijon eller Dijon-senap. Ingen aning hur man säger. Crème fraîche. Bam, bam, bam. Sen har vi även Hellmans majonnäs såklart. Det finns ju såklart ingen annan majonnäs man kan ha. Och jag är ju så här sponsrad. Häng med, häng med. Hellmans majonnässkylten här måste ju reppa sitt efternamn och företaget. Vad har vi mer? Vi har lite sallad. Kan börja med den här. Krispsallad för färgens skull och den här krispigheten. Sen har vi även köpt en sån här på Ica. Och det är så att vi ska göra coleslaw. Kan vara lite betting att göra något sånt här. Jag vet inte, det kan slå åt båda hållen. Antingen är det bra eller så är det dåligt. Men jag tänkte, vi vill sticka ut och testa något nytt. Och sen då ska vi ha lite morötter och lök. Och det ska nog vara allt förutom en sista grej. Då har vi brödet då. Här har också handlat på en liten speciellare affär. Och det är såklart briochebröd. Tänker, vi börjar. Let's go. Vi ska börja med den här lilla röran som man serverar på restaurang, som Anton sa. Coleslaw då. Hur gör man? Jag vet inte riktigt om jag ska vara helt ärlig. Vi tar upp ett recept och kollar så vi gör rätt. För man vill ju inte misslyckas nu. Så vi kör Ica.se. De har bra recept. Vi ska ha... Hur mycket sån här ska vara? Runt 245 gram, en liten morot, en liten rödlök och sen en deciliter crème fraîche, en och en halv deciliter majonnäs och så vidare och så vidare. Men jag tänker att vi drar bara igång här. Använd osthyvel, nej det skiter vi. Skala moroten, det kan vi börja med. Det är easy peasy, lemon squeezy. Ta en morot där. Bam. Den här är barnvänlig liksom. Väldigt lätt att... Speciellt redskap. Om vi inte har den här hemma, skaffa en sån. Då tror jag. Och sen ska vi riva den här moroten då. Tar vi ett sånt här rivjärn. Sen är det bara att börja riva. Sen när moroten är klar. Då går vi nu över till själva den här blandningen. Tar vi en skål. Lägger vi moroten där. Så vad är det en sån här blandning? Jo, det är... Om jag inte minns helt fel, vad står det här? Nej, jag vet inte. Det är vitkål och även lite morötter. Sampe kanske hatar vitkål. Men då får han göra det. Det här kommer bli gott oavsett, jag lovar. Så ungefär. Man kör ju på känslan här. Man kan ju inte alltid mäta upp. En rödlök. Jag vet inte om vi kommer köra med hela rödlöken. Får vi se. Så där någonting. Nu kommer det till den svåra biten här. Skala rödlöken. Nästan så jag skulle kolla YouTube innan. Nu skämmer jag ut mig här inför svenska folket när jag inte vet hur man delar en rödlök. Hur skär man då en rödlök? Jag vet inte. Så gör vi någonting. Jag tänker vi vill ändå ha de ganska tunna skivorna. Inte allt för stora skivor. Jag har inte kanske den här kocktekniken heller. Det är ju inte Sveriges mästerkock idag. Det är ju tur det. Kan jag undra vad Sampe gör nu? Kanske sitter och kör lite armhävningar eller någonting. Vem vet? Så, då står det att vi ska röra samman lite crème fraîche. Vad var det mer vi skulle röra samman? Hellmans majonnäs. Ska vi se hur mycket vi ska ha. Här kan man inte tumma på måtten. Utan här får vi nog följa måtten faktiskt. Ända så lite crème fraîche. Det där är ju underbart. Majonnäs skulle vi ha. Hellmans majonnäs. En och en halv deciliter bara. Den bästa majonnäsen som sagt. Man ska inte ha någon sån här lätt kalorisnål crème fraîche. Utan när du ska göra burgare då ska du inte snåla med såsen helt enkelt. Det blev lite för mycket. Jag glömde av vad jag sa där och tänkte inte på vad jag säger. Det här blir bra. Lite mer än en halv deciliter. Men vad fan, snåla inte med såsen. Sen var det även den här senapen då. Och här är ju grejen att senap vill man inte ha för mycket. Man vill inte att... Själva den här röran ska smaka bara senap, utan här får man ju ha lite finkänsla kanske man kan kalla det. Jag vet inte riktigt. Vi kör lite mindre än vad det står i receptet. Det blir nog bra. Och sen tror jag vi ska ha typ socker eller någonting. Och det står en tesked. Det blir nog bra. Och sen rör vi samman detta då.
Så, och sen så kör vi detta. Här är ju frågan om vi ska ta ner allt. Vi börjar så, tror jag. Så man ska se att det börjar likna, oj, någonting på en restaurang. Vad tycker du? Liknar det någonting på en restaurang, eller? Aha, jag tummar upp där bakom, så det är positivt. Men jag skulle nog påstå att vi är typ klara med coleslawen. Sådär, bacon ska vi köra. Och vissa brukar köra bacon på grillen. Och helt ärligt, jag har testat det. Det fungerar bra, men det blir lite mycket meck typ. Och då är det så här, man vill underlätta så mycket som möjligt. Och då kör man den i ugnen. Så jag kommer dela den på hälften här. Ungefär något sånt här, om den här saxen vill jobba med mig. Leksaksaxen fungerar än idag. Så, och sen så bara brev ut det lite här. Och så har jag satt ugnen nu då på 225 grader. Är den på, och så ska den vara inne i cirkus 7-8 minuter. Gör vi så. Bam. Och sen tar vi tid här då. Sådär. Ja. Nu ska vi till grillen. Salt. Bakplåtspapper. Stekspade. Bam. Plocksallad. Lite handskar som inte bränner sig. Och så här är det. Jag har den här lilla pucken som test. För då kommer vi märka så här. Är pannan varm som vi ska smärsa på? Eller är den för kylig? Annars får vi gå över till den där, nummer två då. Men här har vi grillen. Det är såklart en Weber för att göra Sampe nöjd. En fin glödbädd, tror jag. Sätter den där. Ja, det är gött ljud i alla fall. Det är positivt. Vi kommer inte köra med något sånt här fett i eller någonting. Det kan man göra, men fetthalten på det här köttet är ganska högt. Och sen salt. Så det ska vara där i 1-2 minuter. Jag tänker att vi stänger här faktiskt. Så vi får den här kolkänslan. Så det blir bra. Nej, men det står ingen där och håller på. Jag kan se om vi grillar den där. Vilken jävla flipper han gör. Men han verkar kunna det här med sin. Alltså, han kör ett dubbelgrill. Kan vi börja med där? Han kör dubbelgrill. Bara där märker man att det är på riktigt. Alltså, det är inte alls på låtsas. Han vill det helja. Så jag har en bra känsla. Han verkar vara ganska, vad heter det? Inte övertygad, utan medveten om vad han håller på med. Ja, jag har en bra känsla. Jag tänkte vi ska lägga på osten här på början. Och det är ingen Ica-ost här, utan det är lite finare ost faktiskt. Men det är ju cheddar. Och det är det viktigaste. Lägger vi på en där. Bam. Ja, jävlar, det är grunden här alltså. Ja, för fan, det är snabba ryck här. Det är snabba ryck. Okej, vad trevliga grejer jag ser. Ja. Det här har inte jag sett innan. Nej, exakt. Det är en sån röra man får på restaurang. Coleslaw, eller vad heter det? Exakt. Jaha, exakt. Kommer det vara på början? Mm, och grejen är så här, det här kan vara jävligt risky. Ja. För du kanske inte gillar coleslaw. Jag gillar det. Okej, det var tur. Ja, det jag gillar. Annars hade det varit så här. Ja. Det är high risk, high reward. Ja, liksom. Ja. Men vad får man öppna? Vad händer? Ja, det hände inte så mycket där. Vad är tanken nu då? Men jag tänker så här, vi kör bröden där alltså. Jaha. Vi kör, det här är grillen för bröden. Det var jävligt lyxigt, måste jag säga. Och sen det här brödet. Jag testade igår att grilla det här, och då kom jag på en sak. Man får inte den här studsen som man vill ha. Nej. Så då har jag det ultimata, eller ett sån här brännare. Åh jävlar. Ja, så lägger man den där, bara drar igång han. Och så bränner man till han lite. Inte allt för mycket, men bara så man får den här lilla krispigheten som man är ute efter. Åh jävlar, vad i helvete, du vet ju vad du gör. Det här är new Ja. Så du har alltså startat den här grillen för att grilla ett bröd. Ja. Eller ett halvt bröd. Ett halvt bröd, exakt. Det är fan, det är sjukt. Ja. Det här var ju testet då, men jag tror den blev helt okej alltså. Ja, det är test. Ja, det var testbörjan då. Ja, ja. Men den ser ju inte allt för dålig ut. Jag tänker vi kör en till. Ja, men gör det. 85 gram puck där. Ja. Oh, okej. Okay. Så drar vi smashen. Så någonting. Varför just 85 gram? Varför inte 90 eller 100? Nej, jag tänker jag lägger mig däremellan liksom. Ja, däremellan. Det är stabilt. Alltså, jag måste säga, jag gillar ju, alltså, det ska inte vara absolut inte över 100. Alltså gärna 80 eller 90. Det är... Men jag tänker så här, vill ha en dubbelpuck eller enkel? Alltså det bestämmer du helt själv. Han lägger den alltså, det var inte bra. Det var inte det som tanken. Jag kan säga så här, jag står ju här i en dubbel upp liksom.
Ja, okej, okej. Ja, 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 ja. Lite barbecue-sås här. Inte för mycket, det är fan, man får akta sig här alltså. Vi skulle bara haft en sked så vi kunde dra ut barbecue-såsen här. Det får vi ta och hämta sen, men jag tror vi behöver vända den här nu. Ja, det är acceptabelt. Salt. Och sen en ost där, bam. Häng med upp, vi måste kolla till baconen. Snabba ryck här. Det piper, gubbar, det piper, fan. Nej, den är lugnt. Den är inte ens klar. Vi blir fan prankade alltså. Jocke och Jonna är i huset här, det var i helvete. Så jag hade en 5 minuter till kanske. Och så var det en sked vi skulle ha också. Bam, nu fortsätter vi till grillen. Lite cardio här. Skadar aldrig på morgonkvisten. Början kanske börjar bli klar. Vi brer ut den här mackan så typ. Kolla till den. Jag är nöjd med han här. Så vi tar den. Lägger den där på. Fint. Så kör vi en till då. Vi vill ju ha början så varma som möjligt. Så jag tänker vi kör bara till sampe först. Så får han smaka. Och så får vi se om Dats eller jag får någonting sen. Vet man aldrig. Okej, men smashad. Bram, gött, fint, fint, fint. Lite salt. Vi kör faktiskt ingen peppar, jag vet inte. Risky move kanske. Kollar vi till brödet här. Ja, men den är godkänd, den är godkänd. Tar vi lite mer barbecue-sås här då. En klick bara. Coleslawen, jag har inte smakat på den här. Jag smakar nu. Ja, men den är godkänd. Kör vi en klick här. Ganska stor klick ändå. De ändå ser att det sticker ut så där. Man äter ju också med öga. Sen tänker jag att vi ska ha dubbelpucken på här. Sen baconen. Och sen ett litet salladsblad. Och sen är burgaren klar. Ska vi ta och vända den här. Jag brukar köra runt 1 minut alltså. Inte mer, inte mindre. Stekytan, lite tråkig alltså. Lite tråkig. Grillen kanske börjar ge sig nu. Eller så är det jag som är dålig. Jag vet inte. Det är en Weber så det är antagligen jag som är dålig då. Förlåt, förlåt. Ja, ska vi kolla till baconen igen kanske. Lika bra. Det blir jävla mycket cardio nu. Så det är ju... Kanske kör dem lite på grillen bara. De är inte riktigt så som jag vill ha dem. Men vi daskar på dem på grillen. Det är problemet om man kör dem på grillen är att de kan ju ramla ner här emellan. Och det får vi hoppas att de helt enkelt inte gör. Då har vi en där. En till där. Så någonting. Bam. Kollar vi till han här då. Jag tror jag vill vända den en gång till. För att få den här stekyt. Nej, den Ajajajajaj! Stekytan är fan inte godkänd någonstans alltså. Vi kör lite ost på här. Så man kan ju köra vatten bredvid och sen ett lock runt för att osten ska smälta. Men jag har ju det här Weber-locket och det gör ju jobbet helt enkelt. Jag vet inte riktigt hur jag ska vända det här. Det var inte så genomtänkt faktiskt. Vi får hämta ett redskap. Cardio igen. Let's go! Det är en plast så den här kan ju smälta. Men vi har inte tid idag, vi är under stress. Ja, men det här börjar likna någonting. Den är, du får ändå den här grillkänslan på den. Lite till kanske. Jag är lite borta nu, vi kör fan, vi kör den här på nu. Och sen tänker jag att vi serverar den till Sampe här. Lägger vi den fint där på, bam. Kör vi en dubbel. Där. Så. Och det här. Fräser vi till lite till bara. Och sen en liten till klick. Barbecue. Bam. Här har vi den. Jag måste smyga på den här så han inte ser oss. Så han bara ser början här. Här har vi den. Jävlar du va. Början. Ja. Jag har ingen dricka till då. Ja, men det behövs inte. Men det kanske inte behövs. Nej, nej, nej. Enjoy, enjoy. Det här var ju jävligt fin. Alltså, har vi fått lite close-ups på den här? Kan vi få det? Berätta lite, vad är på den? Okej. Okay. Längst ner har vi då bröd, briochebröd. 2 puckar, 85 gram var. Mellan har vi lite coleslaw.
Och då har vi kört med Hellmans majonnäs såklart, det måste man göra. Mm. Givet. Och sen lite andra fina ingredienser. Dubbelost, cheddarost såklart, inte Ica dock. Nej. Det är en finare ost. Ja, nej, men jag börjar bli lite så också att det finns ju bättre ost än Ica. Exakt. Alltså absolut. Sen två bacon. Mm. Och sen en liten plocksallad. Nej, det var krispsallad för den här lilla krispigheten. Ja, ja. Och barbecuesås. Och barbecuesås är det precis. Ja, trevligt. Det här kan inte vara dåligt. Nej, jag vet inte. Jag är lite tveksam på alltså, själva ytan på köttet, men du får se. Tyckte det så nice ut. Lite tveksam, kanske. Nej, vi kör. Skål! Nu kör vi! Jag har aldrig testat coleslaw på burgare. Nej. Man brukar få det bredvid. Exakt, men inte idag. Nej. Det är nya regler. Ja, det är nya regler, ja. Det är inte gamla regler som Mikael Brottby hade sagt. Nej. Det här var bra. Det här var jävligt bra. Det är måndag morgon och det är frukost. I Varberg klockan 10 på morgonen. Och det blir en jävligt god hamburgare. Så jag var jävligt hungrig. Så då blir allt lite godare bara. Så det här var olika grejerna där på början. Men ändå så gifte det sig smaken bra tillsammans. Coleslaw på en burgare som sagt. Jag har aldrig testat innan, men det var nice. Det var riktigt nice. Jag ska checka upp den här, tänka lite, analysera lite, catcha lite tan in the sun här. Och så tänker jag att jag återkommer med mitt besked om en liten stund. Men jag kan säga så här att Varberg har fan levererat. Jävligt bra måste jag säga. Jag har varit jävligt imponerad. Det var bra. Så där då var vi klara för idag och Sampe han smakade på början. Jag fick en känsla av att jag tror faktiskt han gillar den. Jag var lite orolig att jag skulle fejla med någonting och helt ärligt. Jag kanske failade med någonting, jag tog inte peppar på, men alltså det kändes ändå som det gick på bra så som jag ville att det skulle flyta på i alla fall. Sen baconen failade jag lite, men kunde varit lite mer krispiga. Men det är ju så här små saker. Overall, det känns bra och jag tror att han gillar den och jag hoppas verkligen att han gillade att jag testade att göra något annat. För det var främst det handlade också. Så tack för mig, bickan out. Det här var en helt ny börja för mig. Coleslaw på en burgare. Och det var liksom barbecue, det var bacon, det var sallad. Det var mycket grejer. Jag tänkte att shit, det är för mycket grejer på en hamburgare. Det här kommer inte bli nice. Men det var riktigt nice. Smakerna, de kombinerades jävligt gott tillsammans. Och jag vet inte fan, jag var lite så här what the fuck in the beginning liksom. Men det var riktigt nice. Och det är så kul att se att han gör någonting utöver det vanliga. För det är väldigt standard när jag åker hem till folket. Det är den picklade rödlöken. Det är högre, det är Ica-ost, majo, vad vet jag, briochebröd. Sen är det klart. Och det är liksom nästan så att jag käkar samma burgare hos folk. Inte riktigt, men ungefär. Men han gick ju helt utanför lådan. Och det gillar jag. Ett annat typ av bröd också. Jag tror jag hade testat det brödet, men det var nice. Det var ganska lite, tunt, skönt, softbröd. Så det blir tufft alltså. Vi har varit oss två i alla fall, vill jag säga. Jävligt bra personer hittills i avsnittet. Så det här blir intressant. Jag måste tacka extremt mycket. Det blir svårt. Alltså så här, jag har varit oss tre stycken nu. Jag vill säga att det är två stycken som har varit jävligt duktiga. Alltså extremt duktiga. Och du är en av dem. Det är kul det här. Ja, så det här blir... Det blir tufft den här gången. Ja. Det blir jävligt tufft. Men jag är inte klar än, jag ska hem till en person till. Vi ska vidare nu. Vad blir det? Vad bär du av? Vi bär av mot Kungsbacka faktiskt. Spännande. Ja, det blir spännande. Så vi kör i hela raddan här nu liksom. Okay, yes, så det blir trevligt. Men jag tackar alltid för mina gäster tänkte jag säga. Men nu är det jag som är gästen så nu får du... Ett varmt noccoflak. Ett varmt noccoflak? Ja. Okej. Okay. Och en varm låda med bars. Så oj, där oj, oj. Skulle jag... Det här åker ju rätt in i bickan. Det är rätt in i bickan. Ja, det är rätt in i bickan. Och det här är också... Fast de var lite kalla då. De var lite kyliga. Ja. Förvånansvärt kyliga. Ja, ja. Så ta det här. Så jag får ju tacka för en extremt god burgare. Ja. Tack själv. Så hoppas att det här funkar. Du, det här är... Liksom. Storsäljaren alltså. Jag märkte det direkt när vi tog in den i butiken. Så ja just det, du jobbar ju där. Ja, på Ica ja. Ja, den är poppis liksom. Ja, den är poppis. Ja men kul. Men du, då tackar jag som fan för en jävligt god börja och nice häng. Ja, tack själv. Ja, det är bara att curla vidare. Ja, det är bara att curla, Bam. Ja. Ha det bra. Tjena. Vi tackar Filip för en extremt god frukost. Det var till burgare, det kan man aldrig tacka nej till. Och nu är det faktiskt dags att åka vidare till den sista personen som befinner sig i Kungsbacka. Det här kommer bli väldigt intressant. Yes. Vi befinner oss i Kungsbacka. Vi har tagit oss hela vägen dit. Vi är på gränsen från Halland till Göteborg faktiskt. Och vi ska hem till en tjej som heter Vera. Blev faktiskt rekommenderad och tipsad och lite så att hon ska göra bra burgare. Och jag känner mig bara jävligt taggad direkt att nu har vi varit hemma hos två tjejer. Och det är ganska speciellt. Jag brukar ju dra hem till grabbar liksom. Det ska vara mycket burgare, test och boys liksom. Men det är kul att tjejer börjar träda fram nu och
bevisa lite vad de går för. Framför grillen också, bakom grillen kanske man säger, jag vet inte riktigt. Så det ska bli jäkligt spännande, det är kul faktiskt. Så nu rullar vi, let's go! Ingen dörrklocka. Hallå, hallå! Nej men hejsan, hejsan! Hej! Tjena, är det Vera? Helt rätt! Det är Vera, tjena, tjena, tjena! Välkomna in! Det här är början alltså? Ja, helt rätt! Ja, vad trevligt! Är det, vi kör inomhus eller? Nej, vi ska grilla. Vi ska grilla? Ja, men vi börjar här inne. Okej. Vi börjar med lite dressing och lite förberedelse här inne. Ja. Här har vi köttet. Oj, nej men vad, det här är så nice. Ja, det är från en gård här i stan. Eller inte i stan, utan utanför. Kjolaholm. Det är mycket alltså, fett i det. Ja, precis. Är det någon så här, har man adderat fett liksom i köttet? Nej, det tror jag inte. Men inte. Det tror jag faktiskt inte. Men så det blir nog väldigt bra tror jag. Eller hoppas vi på i alla fall. Ja. Sen så kommer vi ha lite bacon på. Ja. Sen lite avokado. Ja. Och sen så kommer jag göra en liten egen dressing här med mayo, lite citron. Och sen så kommer jag ha på locket så kommer jag ha lite av den här salsan här faktiskt. Okej. Fan det här är ju spännande, fan vad kul. Ja, hoppas på att det här blir bra. Ja, men det blir. Men alltså då brukar du alltså vad säger folk? Är det bra på jag börjar eller är det så här? Det händer. Inte jätteofta. Men nu jag har hittat min burgare liksom som jag är bra på så tänker du kör jag på det. Kör på den. Härligt. Jag heter Vera Flunkvist och idag så ska jag ju laga en riktigt god hamburgare. Ja, men jag är kanske inte jätteerfaren hamburgergrillare. Men jag tror ändå att det kan gå bra idag. Men då är det lite krux då att jag är ju vegetarian. Så jag är inte jättevan vid köttet sådär liksom. Men det löser sig tycker jag. Då tänkte jag börja med att göra baconet. För nu har vi satt på grillen där ute. Så tänkte jag, vi kör tre skivor bacon. Och jag tänker jag lägger in det i ugnen. För det blir lite jämnare yta då tänker jag. Så. Och sen nu kör vi dressingen då. Och den kommer jag i mayo. Helmans. Och sen lite citron och lite chipotle salsa. Blir nog bra. Så har vi en hel del mayo. Sen så ska vi ha rätt så mycket citron i. För jag ska ha avokado på den nämligen. Så jag tänker det kan bli... Det blir liksom lite fräscht. Det blir en vårburgare. För nu har vi ändå lite sommarvärde liksom. Sen har vi lite peppar för att ge lite extra krydda. Och sen så salt. Ja, men det här är bra. Och sen till det viktigaste. Våra kära hamburgare. Så jag kommer ta två puckar. 90 grammare. Och sen så lite ost på den sen ute på grillen. Så, då var vi klara här. Då drar vi oss ut till grillen. Då ska vi göra det sista. Så kör vi bara på den platta idag när vi ändå ska pressa dem och så. Så då vi drar upp dem. Stänger vi av de plattorna. Lägger vi på den första. Så tar vi de andra här uppe. Kör vi massa salt. Nu till magin. Nu ska vi smasha de här. Något sånt där ser bra ut. Ska vi salta dem lite till. Så får de ligga där ett tag så ska vi skära upp lite avokado och kolla till baconet, tänkte jag. Vänder de nog innan, tror jag. Tror till och med att vi flyttar dem hit på eftervärme så länge så inte de bränner sig så kommer vi tillbaka till dem sen. Tänker vi göra tjocka skivor så de verkligen smakar för det blir för tunt. Så här. Så någonting, tror jag. Det vore nog bra. Har vi dem redo där. Sen ska vi ta med oss denna ut också igen. Ja, vi får låta baconen vara lite till så ska vi gå ut och kolla till köttet. Lägger vi på den där. Nu ska vi värma på brödet också här uppe. Lägger vi dem vila lite där. Nej men Vera verkar koll på läget. Jag känner det, jag ser ju faktiskt i... Det är en Weber vi har jobbat med här idag. Jävligt trevligt. Är det den första Weber? Nej, vi var faktiskt en Weber. Nej, det var ju... Alla har ju nästan kört Weber då. Det var ju bara Anna tror jag som inte hade en Weber. Alltid kul att se en Weber. Inget måste, absolut inte. För Weber, jag väntar ju fortfarande på min spons. Jag vill inte liksom, det här är inget liksom så här try to get spons grej. Men jag har ändå liksom pushat för en grill nu. Vad kan det vara? 4-5 år. Och jag har inte ens fått ett hej av er. Så det hade varit trevligt liksom, med tack i alla fall. Men det är en Weber, skitkul att se. Och jag såg köttet och brödet och allting och egen sås. Bara där var det liksom lite impad redan så det blir nog bra. Jag har en bra magkänsla och min magkänsla brukar, den brukar jag ha rätt. Inte alltid men ibland. Så,
har vi baconet, krispigt och fint. Tänker vi tar ut det direkt i hamburgarna. Då börjar vi bygga hamburgarna här, tror jag. Lägger vi dem här så länge så de får lite fin yta. Och sen så slänger vi på den där. Den lilla specialaren också med avokadon på. Vi lägger på det så någonting. Och sen sist men absolut inte minst. Det är ju osten. Så. På botten tar vi ett tjockt lager. Och sen så lite här på locket ska vi ha lite salsa. Sen ska vi på denna. Lite till på här nu. Och sen så ska vi på av med denna. Ser vi osten har smält lite fint här över. Nu kommer det, vi ser här. Sista avgörande. Och så locket på. Här har vi den. Stilig. Fin sådär. Fan, vad snabbt det gick. Eller hur? Ja. Det är så jag jobbar. Det är så du jobbar. Okej, men vad har vi här då? Ja, men vi har ju först bröd då. Ja. Sen har vi den här välkända majon. Med lite citron och salt, peppar. En egen. Men det är jävligt kul att göra en egen. Nej, men så att det inte är någon så här färdig maxdressing. Jag är bara hejta på det liksom. Men det är kul när folk gör egna grejer liksom. Ja, så. Men det är kul. Plus wrap där liksom. Men, mm. Och sen, vad är det mer? Sen har vi en puck då, 90 grammare. Med cholormsköttet. Sen har vi en till puck. Vi har lite dressing mellan där. Vi har ingen ost på den där. Jag det är enkelost faktiskt. Jag märker det. Hur kommer det sig? Nej, men jag känner att jag vill ha, alltså jag vill att, för det första vill jag att avokadon inte ska tas över lite sådär. Ja, vart är den då? Den är, då är det så här, jag har gömt den. Det är en liten håla där. Va. Så på andra pucken där så har vi bacon, avokado, sen osten. Okej. Så har jag låtit den liksom smälta över med ett litet lock sådär, så det är jämn. Ja, men jag ser. Ja. Och är det någon dressing här? Ja, på toppen så har vi lite den här salsan då, som ger inte mycket hetta utan bara lite. Men ja, det är mest för smakerna liksom. Fan, mitt hår flyger runt överallt och jag glömde min hatt hemma. Aj då. Ja, det är jättetufft. Så mina brillor får bli en hatt typ. Såhär, så det funkar det med. Ja, okej, men då kör vi då. 2 stycken 90 grammare avokado och grej. Fan, nice. Fan, vad saftig den var. Den var nice. Det var riktigt nice. Ja, vad bra. Jag ska inte ljuga alltså. Ja, ja. Ja, men härligt. Vad glad jag är nu. Börjar i solen en måndag. Det är bra. Det är bra. Vi har käkat. Vad sa du? Bra start på veckan. Ja, alltså jag käkade rocken innan det. Ja, vi käkade burgare till frukost faktiskt. Klockan 10 på morgonen. Ja, den är speciell. Den är jävligt speciell, men det var trevligt också. Jag kommer käka upp den, men jag tänker bara liksom så att man, jag vill inte liksom sitta och snacka och käka samtidigt. Så jag kommer äta upp den här. Fan, nice. Jag kommer fundera lite hur gör. Den blev typ godare och godare, det så länge man kom. När hettan kom fram, då var det riktigt nice. Det är mycket smak på den här. Mm, det är lite som killen vi var tidigare. Mycket grejer, men det var inte för mycket heller. Smakerna gifte sig bara tillsammans. Jag hade dock velat haft en till ostskiva på köttet under. Så det blev dubbelostat. Och eventuellt lite tunnare puckar. Jag kände att det var lite för hög burgare för att få en hel tugga liksom och verkligen glida in liksom. Men annars var det jävligt bra. Fett bra bacon, nice bröd, såsen var nice. Nej, det gör vi inte här. Det mesta var nice, så det är helt klart en tumme upp. Ja, men jag tror han diggar över hamburgaren faktiskt. Jag hoppas på att jag gav köttet lite rättvisa. Så jag hoppas på att det blir bra ändå. Jag känner mig nöjd faktiskt, det gör jag. De har någon sån här återsamlingsgrej. Är det att dagen är slut? Ja, aha, precis. Och då ska jag vara med. Men snackar han nu? Eller väntar han på folk? Sitter det personer här inne nu? Alla de som är här i mig. Men ingen har en... Vi sitter på kameran såklart. Kung är sant där. Ja, där var mikrofonen på. Så, tjena, hejsan. Är det någon form av filminspelning som pågår här? Ja, lite grann. Vi har gjort lite burgare här precis. Nu kom den till här. Tjena Jakob. Känns som jag blir hijackad här nu. Och ja, nu är alla igång kameran här. Fan vad kul. Linken. Ja. Ja, där har vi den. Ja, men jag är klar nu. Let's finish so you can socialize afterwards. Du, det här var jävligt nice. Alltså det var
skönt häng också. Teams och allt möjligt. Ja. Så det var riktigt nice. Bra börja. Jag vet inte riktigt alltså vad jag ska lägga liksom så här. I början så körde jag typ så här 1 till 10 bedömning. Sen tänkte jag nej men alltså vi skiter i det. Sen vill man ju typ ha någon winner ändå trots allt. Men jag vet inte vad jag ska göra. Jag måste bara sätta mig och bara resonera lite om vad jag käkat liksom. Det är svårt för folk har varit jävligt duktiga den här gången, vilket är skitkul. Jag tackar och bockar för en jättetrevlig början. Tack för att du ville komma. Ja, jättetrevligt. Jag har presenter som jag alltid ger till folk. Oj, om du kanske har sett, men vi vad som än sker liksom så vill jag ge någonting. Jag hoppas du gillar mango. Det gör jag. Ja men fan vad nice. Barbells nya bars. Oj. Jättegoda. Oj. Tackar, vilken lyx. Ja, nej men det var det minsta. Vi tackar, vart är vi nu? Kungsbacka. Vi tackar Kungsbacka för jävligt skönt häng och bra börja alltså. Härligt. Vilken dag de här. Nej men helt ärligt nu. Nu har vi varit hos 4 personer. Det har varit sjukt nice. Halland levererade till topp, vill jag ändå säga. Folk var väldigt duktiga. Jag känner generellt att folk blir bättre som man drar hem till. Och det är jättekul att se. Och det är kul att folk ändå gjorde lite olika grejer. Det var inte samma i det avsnittet, vilket jag tycker är jäkla kul. Och jag ska vara helt ärlig med er. Jag har jävligt svårt för att lägga en bedömning vem som egentligen var bäst i det avsnittet. Jag vet inte, ärligt talat. Så därför låter jag faktiskt er kommentera i kommentarsfältet vem var egentligen bäst. Så ni kan skriva i turordning egentligen. Den första personen, den andra, tredje eller den fjärde alltså. Så skriv i kommentarsfältet vem ni tycker var bäst. Lägg jättegärna motivering om ni vill. Det behöver ni inte göra. Den som får mest kommentarer, flest tummar upp, vad vet jag. Den vinner och den får ett trevligt pris dessutom. Och glöm inte heller att kommentera i kommentarsfältet vilket län jag borde dra till nästa gång. Och om du vill vara med så är det bara att skicka ett Instagram DM eller svara på story när jag lägger upp att nu är det dags igen. Och med det sagt damer och herrar, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte tumme upp, prenumerera på kanalen nya. Så hörs vi och ses i nästa video. Tjena. Jag käkar så jävla mycket burgare. Alltså jag käkar burgare varje dag nu typ 2 månader. Alltså min kagge börjar bli knas. Jag skämtar inte. Jag måste in och gymma. Jag måste köra lite bänkpress, lite kagge. Det blir fan cardio då tror jag. Fy fan. Iron Works GBG. För fan duga alltså.